Jag heter Patrik Hittel. Idag ska ni få följa med mig hem här där jag ska ge lite tips och tricks. Kan vi gå in och värma upp oss lite? Börja rida lite. Så det är väldigt viktigt när man börjar med en häst att man verkligen får att hästen är känslig. Oavsett vilken nivå ni rider på så är det viktiga målet att vi får våra hästar känsliga för hjälperna. Så att även om en häst ska kunna gå så här avslappnat i skritt så ska jag när jag ger en väldigt lätt hjälp med benet kunna trava igång hästen. Utan att det blir tungt. Så att ni tänker på när ni rider era hästar hemma att det får inte bli jobbigt. Alltså ju högre och ju svårare ni rider ju lättare ska det bli för hästen att göra grejerna. Så att ni har hästen hela tiden på ett känsligt stadium. Och när jag börjar med hästen här så tror jag en ganska låg, ganska lugn form. Det är viktigt för mig att jag ska sitta rak i ryggen. Det har alltid varit min svårighet. Men jag börjar väldigt mycket med att hästen går väldigt mycket skritt. Och det är också något som är viktigt att ni tänker på. När ni är hemma, att ni skrittar hästen ordentligt. Att de får se mycket olika miljöer. Att hästen får komma ut mycket. Ho, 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 duktig. Lite på G då. Så att hästarna hela tiden får duktig värma upp sina kroppar. Och verkligen komma igång i sina kroppar. Och när du har gjort det här jobbet så är det då dags att börja jobba lite med det som vi ska titta på den här kliniken eller på den här utbildningsdagen som vi har. Den benet understödjer hans rytm. Så gör det ett övergående skritt. Så är det jätteviktigt att ni hela tiden kan göra olika övergångar med era hästar. Så man hela tiden håller hästen alert genom att göra övergångar. Bra. Så kan jag göra lite trav. Kan sitta lite. Så kan jag fatta galopp. Ge hjälp för skänken. Bra. Också när jag fattar galopp. Det är väldigt viktigt att hästen galopperar direkt på hjälpen. Så att när ni känner att ni fattar galopp, att hästen verkligen kommer igång direkt på hjälpen. Och samma sak här i galopp. Liksom ganska lugn galopp. Känner handen i ganska kontakt men mjuk. Han får inte dra i mina händer. Jag ska kunna sitta tillbaka. Och där måste han inte heller... Alltså det behöver inte vara så spektakulärt. Utan det är väldigt bara mjukt. Lugnt, väntar, uppvärmning, hamster värmer upp i sin kropp. Precis som ni värmer upp i er kropp när ni rider. Speciellt idag, när det är ganska kyligt här hemma, så behöver han lite mer tid på sig. Komma igång och verkligen att jag känner också att jag kan rida mjukt. Han ställer till vänster och tittar på öronen. Hela tiden lyssnar han på mig. Det är alltid liksom sagt att sträck på axlarna. Men det viktiga är att hästen går här med kontakt. På tygen, men det är inte det att den ska vara stark på handen, men den måste kunna ha en viss kontakt på tygen. Så att när jag ger handen framåt, så sträcker hästen halsen framåt. Så hela tiden när ni rider, var lite granna i den egna tränare. Känn när ni rider liksom att okej, vad gör jag? Titta liksom, sitter jag bra? Det ser halvvägs okej ut. Är hästen mjuk liksom? Är det hela tiden? Ja, men ofta tycker jag att om man känner att det är lätt så brukar det ofta vara rätt. Titta så man ser att kroppen är rak. Har jag lite speglar hemma så jag kan fuska lite. Så, bra. Jag kan byta varv. Men tänk på det igen. Alltid kunna rida lika mycket till höger som du rider till vänster. Men det är väldigt bra för hästarna. Får de komma upp lite. Galoppera igenom lite kroppen. Hela tiden. Precis som när man går i skolan. Ibland gör man det lite svårare för sig. Ibland gör man det lite lättare för sig. Tar man upp igen, även om det blir lite vilt, det är också, måste man också inse att ridning är inte perfekt hela tiden.